Stryktipspodden presenteras av Stryktipset. Nej, alltså det är ju Luton-feber, känner ni det eller? Det är ju det. Det är sväva lite på mål. Luton är alltså favoriter nu att ta sig till Premier League för första gången i historien. Det är någonting. Stryktipspodden är tillbaka, Dybban är tillbaka, Borg är tillbaka, Sonnert är tillbaka och vi laddar inför en av de sista ligaomgångarna här i England och i Europa. En blandad kupong. Hur är läget, gubbar? Har ni hämtat er från alla de här otroliga matcherna som har varit? Då menar jag såklart Luton Sunderland framförallt och kanske även lite Champions League. Nej, alltså det är ju Luton-feber, känner ni det eller? Det är ju det. Det är sväva lite på mål. Luton är alltså favoriter nu att ta sig till Premier League för första gången i historien. Det är någonting det. Det känns så konstigt, men ja. Ja, jag tycker det är roligt för din skull. Sen så är det ju frågan om vi ska prata Luton och Premier League nästa år och om du verkligen kommer vilja det, Dybban. Middlesbrough kanske borde ha varit där före och det hade du gillat att få slå i underläge. Nu Coventry skrällde med bortavinst igår också, så det är de som ni möter på Wembley. Så jag menar, det är ju inga jättar som ska till Premier League, men vi får heja på Luton för din skull, Dybban. Ja, men jag kollar lite Lutons totala lönebudget för hela truppen är 25% av Haalands lön. 25%? 25% av ja. Haalands lön. Frågan om inte Haaland skulle vinna själv mot Luton då, men Nej, imponerande Luton, vilket fysiskt monsterlag. Bra på fasta situationer. Det kunde ju blivit en 5-mål senast på fasta. Visst. Ja, nej, de gjorde en riktigt bra match tycker jag. Hemma mot Sunderland och gick vidare rättvist. Så nu försöker jag grinda till med en biljett. Jag har fått go från frugan att åka till Wembley 27 och kolla på den här miljardmatchen. Men jag måste få tag i en biljettjävel. Så shoutout till podden. Någon som kan lösa en biljett. Ja. Löser vi en gambling cabin hoodie till er om ni löser den? Ja, jag skulle belöna den personen rikligt kan jag säga. Det är inte så lätt att få tag i biljetter. Jag är ju en slacker så jag är inte medlem och sådär. Och det är bara medlemmar som får köpa just nu. Och då sådana som har gått på minst 5 hemmamatcher. Och jag är ju småbarnsförälder och lat, så jag har inte gjort detta. Hur känns det att bikta dig inför publik så här och säga att du inte är medlem i Luton? Ja, men det är jobbigt. Men jag kan säga att jag är med i sån här Luton-klubb liksom här i Sverige. Och det är faktiskt väldigt få av dem som är medlemmar också. Så det är inte så vanligt att man är medlem som man kanske tror i själva klubben, utan man har sitt supporterskap här hemma i Svedala. Men just nu känns det ju skit då. För då hade jag ju lyckats lösa en biljett om jag hade varit det. Då vet du det till nästa år i alla fall. Ja, exakt. Nästa år då, ja. Men det är lite så här, ja, vi snackar om det också. Att just att bli medlem, det kan vara lite stökigt. De kör lite så här. Det är säkert inte så längre. Men jag vet att jag har hållit på med det där med medlemskap och då är det är inte det enklaste grejen att betala in medlemskapet. Var det inte då till någon engelsk bank och så vidare och allt vad det var och till höger och vänster. Så att, men det kanske har förbättrats med lite även i England. Den här teknologin och systemen för att bli medlem. Och så här. Ja. Men kul för dig. Kul för dig. Ja. Och kommer vara lite ledsen, sorgligt att se det i min championship kollega försvinna om det blir så. 1,80 står de i, så det är ju ganska jämnt, 55% att gå upp. Känns ja. Lite sådär smygbra spel kanske, men ja, vi får se. Bengan, Dybban ska till Wembley, ska du till Istanbul? Nej,
Jag ska inte till Istanbul, men det blir en häftig match såklart, Champions League-finalen. Och vi kan väl bara kommentera det här med Man City, vad de har gjort nu på våren. De var ju faktiskt inte så bra i vinter. Alltså, det är den första gången som de har liksom släpat lite på vintern, men nu vet vi varför. Pep har formtoppat. De har varit jävligt bra sista månaden, två månader. Och den här matchen mot Real Madrid på onsdagskvällen var ju någon slags peak då, där de spelar ju en fotboll som man knappt har sett förut. Samtidigt som man måste ju ändå säga att Real, många säger men det går inte att spela mot den här fotbollen. Ja, det kanske inte går, men Real Madrid var ju faktiskt inte speciellt bra heller. Mycket lite passiva och inte alls den det goet som var på hemmaplan, det var en jämn match då. Men samtidigt så kanske det är svårt. Det är svårt att se, men vad vackert det är när 11 bra fotbollsspelare, och då säger jag bra liksom, det är ju inte bara de här totala världsstjärnorna liksom i City. Det är klart att det är världsstjärnor, men alltså hur de spelar tillsammans och tar sina roller och gör precis exakt det Pep vill att de ska göra. Och det bara flyter, det bara flödar överallt. Och bara, nej, det är häftigt att se tycker jag. Håland kanske är slut nu. Ingen mål i semifinalserien. Nej, han borde ju gjort något igår. Men det var ju mer otur än det. Han var fortfarande jättebra i matchen. Men du har ditt spel klar i finalen där. Så här direkt morgonen efter. Eftersom du reagerar på oddsen. Ja, nej, men jag tänker väl att alla har ju sett City spela och Inters prestationer i dubbelmötet, ja bra, men det är ju väldigt stor klassskillnad. Jag tror inte ens folk tänker på att City kan vinna den här titeln, det gör de väl inte. Men det verkar ju bli väldigt pressade odds på City, och jag kommer leta efter någon plus en och en halva i den här matchen. Det är en final i Istanbul. Det oddset kan ju tryckas ner ordentligt här för att alla spelar City, och då är jag lite småsugen på att jobba patsa. Så att vi får väl se var vi hamnar där. Jag tog något litet under 3-spel gjorde jag tidigt här till drygt 1,80. Vi får väl se var vi hamnar där. Det är lätt, när det är en bit kvar till finalen brukar det växa fram lite också såklart. Vad man känner och tycker och tror om matcherna. Men finalen lever lite sin egna liv. Även om City kommer vara monsterfavoriter, så kommer det vara väldigt pressade odds tror jag. Ska vi kika lite på lördagens matcher? Ja, vi kikar på lördagens matcher och som sagt en blandad kupong. Det är ju Premier League som vanligt, 5 första matcherna, och sen så blandar vi och ger. Som det har varit lite nu när de andra engelska ligorna är inne i kvalomgångar. Vi börjar med match nummer 1. Nottingham Forest, Arsenal. Ja, Arsenal... det var väl inte ojämnt mot Brighton, men det small till helt enkelt, och det var någon jättetavla där också eller? Ja, det var det ju. Det var någon jättetavla. Och jag tyckte liksom första halvlek det är två bra. Arsenal är bra, de gjorde väl ingen jättematch överlag. Brighton gjorde en supermatch. Och Brighton är ju bra. Jag tror inte man ska... Det är mycket sågande av Arsenal nu, hur de har bottlat det här. Ja, det kan man ju säga att de har gjort. Men de går ju upp mot ett lag som är så fruktansvärt bra. Och totalt sett på säsongen så har de gjort en fantastisk säsong. Lite sämre nu sista månaden. Men det är ju marginaler emot också att de inte... Att de inte tar lite fler poäng här på slutet. Men det är svårt att säga att City inte är det bästa laget i Premier League och ska vinna ligan. Så är det bara. Är det inte, jag menar som du säger här, är det inte att de här små plumparna, alla har kommit ganska tätt här på 5-6 matcher. Mm. Till skillnad mot att de gick felfria, fläckfria i början av säsongen. Så att, och det är lättare att det blir så mentalt när de... Gjorde på tapp och åkte på stryk här. Jag trodde aldrig jag skulle kunna säga det. Men ja, visst, Arsenal-spelarna kan säga att än är det inte över. Men nu är man 4 poäng efter en mindre spelad med 3 omgångar kvar för City och 2 för Arsenal. Så att ja, jag vet inte vem det är som riktigt hoppas på att det kan ske ett under. Jag trodde inte jag skulle kunna säga det. Men det kan finnas någon liten chans att Nottingham
kanske kan ta en pinne här. Vi har 62% chansvärdering på 18. Vad säger ni? Är det bara att spika av och gå vidare? Eller kan ni tänka er fler? Jag tänker att spelarna ändå känner att nu är det kört. Och det kanske kan vara bra för den här matchen. Att nu går de ut och har inte den här pressen på sig och kämpa för ligan. Nu kan de gå ut och ha lite sköj. Och klassskillnaden är ju väldigt stor de här lagen. Jag har ju snackat om Nottingham som har löst 4 pinnar nu på slutet. Och ser faktiskt ut att klara kontraktet. Det trodde jag inte. Men, då kan de behöva en poäng till dock. En poäng tror jag behövs. Ja. Det kanske de inte behöver ta just mot Arsenal. Men det finns ju ändå bra chans att både Leeds och Everton kan ta 2-3 här under helgen. Så att ja. Mm. Ja, jag visste absolut. De behöver nog någon poäng till för att lösa det. Men jag tänker att vi får se här, men kan det bli så att man får lite trevliga procent på Arsenal nu när folk känner att de har gett upp säsongen? Mm. Så spik 2 eller kryss 2 då? Nu missar vi faktiskt det. Vi ska göra 2 system idag. Jag tror vi spik 2 här. Och vi har ju faktiskt ett... ett stryktiskt lig också som vi gör. Vi kommenterade inte riktigt förra veckans kupong eller hur det gick. Det var för vi fick 6 rätt på stryktiskt lig. Det var ju en gubbe som var riktigt nära 13 rätt. Och det var Stenbom som får en stryktispodden keps på den här veckan. Och missade på Chelsea som ledde med 2-1. Annars hade det varit 13 rätt där. Nu gav det med 13 rätt 140 000 plus skrammel då. Det brukar inte vara så lite skrammel, bra jobbat och du får en t-shirt. Så att man kan fortfarande anmäla sig och vara med där om man vill. Ett par runder kvar, man kan jobba kepsen och evig ära om man lyckas få 13 rätt på stryktipset. Så att vi skulle bara kommentera det och säga att vi spikar väl av på stryktipset då. Jag menar, det är ju faktiskt så att det finns några större favoriter på kupongen neröver här. Så att några kan vi ta, några kanske vi får jobba bort. Oerhört viktig match för någonting. Man tänker att de har gjort det så bra nu så de ska vara klara. Men det är fan men inte säkert alltså. Leeds har ju en bortamatch mot Europaspelande West Ham, va? Där tror jag att Leeds har jättebra chans att ta en trea. Så att, och då är det målskillnad. Det är jättejobbigt. Och Palace bort den sista matchen här för Nottingham. Ingen lätt match. Jag håller med dig där, Bengt. Men samtidigt ska väl du och andra vara medvetna om att den matchen Leeds-West Ham, den spelas ju på söndag. Mm. Och vinner Everton lördagsmatchen, då är det ju kört. Det är det ju inte, för då kan det gå om Nottingham fortfarande. Ja, i och för sig, de kan ju vinna... Ja, nej. Men vinner både Nottingham och... Ja. Tar Nottingham poäng och Leeds vinner och Everton vinner. Då är det inte kul. Ja, den pinnen. Nej. Ja, Men absolut, det blir ju spännande att se. Det kan ju vara helt avgjort då, men det är ju ganska liten chans att det är helt avgjort... att Leeds är helt borta, då ska ju precis Nottingham ska ju ta poäng, står det över 2,50 och sen så Everton ska vinna, står det väl runt 3 gånger också. Inte riktigt kanske. Men just det. Du hade en poäng där, kanske mitt tidigare spel. Det är lite risk där att Leeds inte har massor att spela för. Men vi spikar av och går till match nummer 2, Liverpool Aston Villa. Liverpool! Ja? Det är någonstans 40-50% nu att de tar en Champions League-plats. Det är ju... Vem kunde tro detta? 40-50%? Jag tror att de står i... Nu ska vi se här om vi lyckas få upp den marknaden. I något sånt... 2,50 eller någonting på marknaden att ta topp 4. Ja, 260, förlåt. Säg 35-40%. Mm. Ja, de har ju gjort en fantastisk slutspurt. Det måste man ge dem. Säkrat Europa
ligspel, det passar väl inte klubben riktigt, men de såg ut att vara utan spel överhuvudtaget här. Så att, ja, Aston Villa har vi gillat. De har ju varit duktiga, hade en liten dipp här, kom ju tillbaks med segern mot Spurs senast här. Och ja, de är ju ganska nära i poäng med Brighton, men Brighton har ju två mindre där. Men det är möjligt att de kan ta sista Conference League-platsen, och det är kanske någonting för Villa. Spurs är väl så där intresserade av det kanske, och ha höstspel här. Men 60, ja, cirka 1,50 står ju Liverpool är i, blir större favoriter än Arsenal. Jag vet inte. De är ruskigt bra och har väl ingen lust att förlora hemma heller. Nej, det är sträckningen här som, om man jämför med Arsenal och Liverpool, så kommer det bli brutalt mycket högre sträckning på Liverpool här. Och visst, det är en trolig etta, men jag har ju sett Villa sista månaderna att det finns höga höjder, och jag är lite sugen på att få med något skrälltecken ändå. Ja, jag håller med er också. Jag har faktiskt spelat Villa innan Liverpool mötte Leicester, spelade Villa till ungefär samma odds som är nu, plus 1,25. Och det var ju lite med tanke på att jag tänkte att Leicester skulle ha en chans att ta en poäng. Det hade de inte. Det var en ganska ensidig match där, och Liverpool gjorde en bra insats, men framförallt var väl Leicester dåliga. Villa är ett bra lag och har allt att spela för också, såklart. Så att jag tänker att vi kan helgardera på stora systemet. Det är ju även så att bägge lagen är ju jävligt peppade på, eller jäkligt, vill vinna matchen. Framförallt Liverpool är ju, det är ju vinst eller inget i princip, va? Mm. Så att krysset, står det kryss slutet, det kommer bli öppet, tror jag. Men så att om vi kanske har med tvåan då också. Så att men frågan är vad vi gör på, vi kan väl kanske spika av på Stryksystet League, om vad säger du om det? Ja, det är väl rimligt. Nu försöker vi jaga, vi måste jaga i kapp här. 6 rätt, inte ja. Bra. Det vi räknar sig bort det, men nu måste vi få många, många rätt. Ja, fast det gör väl de som är för oss i ligan där också, så att men det finns väl andra matcher att skälpa dem. Ja, kanske. Ja, det menar så att vi ska jaga kapp för att få, vi ska göra en sån 10 minuters rad. Det är fler poäng. Ja. Vi talar på andra matcher, precis. Match nummer 3. Bournemouth, Man United. Ja, vi var inne på det lite, att när Bournemouth hade efter att de säkra kontraktet här, så är det 2 raka torsk. Det är ingen dålig insats mot Chelsea, men bortom mot Crystal Palace så såg det sämre ut. Förlorade klart och rättvist där med 2-0. Och till lite på att det är ett sånt här lag som behöver ha någonting, någon morot, och den finns inte längre, och då är det inte riktigt samma Bournemouth som vi älskade ett tag här under säsongen. Och United såklart måste gå för 3 pinnar här och för den här Champions League-platsen. Så jag tror United vinner den här matchen helt enkelt. Frågan är hur högt de kommer sträckas. Ja, de behöver 6 poäng här för att vara säkra på 3 matcher. Mm. Och de har ju ett relativt enkelt schema. Det är Bournemouth borta. Det är Chelsea hemma, va? Mm. Och det är, nu ska vi se här, sista rundan är Fulham hemma. Så att det är klart, det är väldigt goda chanser att ta 6 poäng. Och sådär. Men just mot Bournemouth, det är ju lågt odds såklart. Vi minns ju där Chelsea. Nu är Chelsea liksom nedvärderade och klara, men de var uppe i 2,30 och touchade. Men just nu med Bournemouth, de är helt 100% klara också. Då är det är bra läge att möta dem. Ja, nej, United har ju flytt på så sätt att, precis som du avslutade här Bengt, bästa läget att möta Bournemouth i. Man var väl
lite för blåögd och trodde att Bournemouth kunde ha någon chans i sista matchen, men det är som du sa, Dybban, de var riktigt kalla då. Och ni nämner avslutningen här. United har ju även FA-cupfinalen att spela mot tidigare nämnda City, men den avgörs ju senare, så det stör ju inte matchprogrammet precis. Men svårt att försöka trolla bort motivationen för bortalaget här. Mm. Jag vet inte vad ni säger. 65% transfervärdering. Ja, precis. Nej, jag köper väl att United kommer kunna höja så här. De var ju... De grindade ner Wolves rätt så enkelt, måste man väl ändå säga. Det var väl inte jätteöverraskande. Såklart. Nej, det var ju en rätt klar seger där. United hade var 3xG typ mot 0,40. Så det var ju klassskillnader i den här matchen. Sen har jag haft lite tyngre på bortaplan, men jag har haft torsken mot West Ham och torsk mot Brighton. Men, ja, precis. Och de har ju haft lite skadebekymmer i backlinjen och så vidare. Och, ja, det är väl liksom... intuitivt så känns det som att United bara ska köra över, men det är en bortamatch och det är press på laget. Och Bournemouth, inställningen där är ju att de är peppade också på ett sätt, att nu är de klara, nu kan de också spela ut som vi sa innan där med Arsenal och så vidare. Det är klart att det är bra läge att när de inte behöver slåss för sin överlevnad, men hemmaplan och publiken kommer fira att de mot alla odds är kvar i Premier League. Ja. Jag är inte helt, jag tror att det kommer bli så högt sträckat här på United. Det är väl det, lite där vi kommer till. Även om jag tror på att de ska vara stora favoriter, så kommer det inte bli väldigt, väldigt högt sträckat bara. Ja, det är väl risk för det. Absolut. Ja, vi kan ju bara hoppas att Bournemouth stämmer i bäcken här och hittar motivation bara för att de möter United hemma säsongen. Alltså, du kan götta sig, ha roligt. Men jag vet inte om Bournemouth ska ha roligt på fotbollsplanen. Det nej, där. Just det. Nej. Grisar ska inte ha roligt. Evelin Lönneberga. Men ni får välja, ni får ta och bestämma er. Vill ni spika Pool eller United? För båda... Ja, men båda vi tar och spikar United då. Vi spikar av här. Mm. Tre spikar på Slutet League. Vi är ingen jagande här inte. Vi går till match nummer 4, Wolves-Everton. Den här matchen, tar man förutsättningarna här, ser att Everton är motiverad till tänderna, har avgörande i sina egna händer med tanke på att man är en poäng före Leeds i tabellen, ser Wolverhamptons borta insatser som mycket svaga, så ja, det skulle kunna vara en spik tvåa. Marknaden har ju verkligen tagit hänsyn till det här, gör i och för sig jämna odds, men gör Everton till borta favorit. Det enda man kan lägga in här tycker jag, det är ju att Wolves är två olika lag, helt annorlunda hemma, fyra raka hemma mot skapliga lag i form, så att ja, det är Dr. Jekyll och Mr. Hyde här, och jag tror att många går på motivationsspåret här med Everton och så här. Wolves spelar lugnt och fint som de har gjort hemma här, så att ja, många kommer sträcka från höger här. Jag vet inte, det kanske blir ett väldigt bra sträckvärde på ettan, tänker jag. Mm. Och framförallt blir det väl ett tecken som många stora system inte tar med, som kan göra att det faktiskt blir mer värde än man tror då, vad det ser ut att vara på Wolverhampton. Everton har ju faktiskt höjt sig lite insatsmässigt de senaste matcherna. Ja, de gjorde måste man ju säga då. De var ganska bra mot Leicester. Sjuka insatser mot Brighton där. De gjorde faktiskt en jättebra match. Det var, alltså, ibland så är det så här, blir det 1-5 en match och de möter ett bättre lag, då är det ju, då kan det vara så att de har haft lite flyt, en jävla outliner liksom. Men de var ju riktigt bra i den matchen, och de var väl inte jättedåliga mot City heller, trots att det var 3-0
där och de skapar en del chanser tidigt i matchen och sådär. Så att ja, men Wolves, som du säger, på hemmaplan, ett annat lag, solida, och ja, jag är inte helt övertygad om att Everton ska vara klara favoriter här, eller vara favoriter. Jag är sugen på gubben. Ja. Jag gillar den här matchen. Precis. Det är en jävla massa mål när Everton spelat på slutet också. Det är liksom ingen Sean Dyke-fotboll. Det är full. Det är lite lurigt med gubben eftersom Evertons i en poäng då kan vara riktigt viktig. Men att de håller avstånden mot Leeds om Leeds skulle ta någon, alltså sådär. Ja, men samtidigt är det en 3-3-3, då är det så viktigt, är vi klara. Då. De har bättre målskillnad ändå, så de går ju vidare på samma poäng. Det ja, är men 2-1 då. Just det, precis. Ja, precis. Nej, men jag menar, om de förlorar matchen så då räcker det med kryss för Leeds, om de skulle förlora med en boll. Jag tror Everton har Bournemouth hemma också. Det är också en Leeboy kanske. Ja. Absolut. Det är kul att hålla på och spekulera i saker och ting och hur de spelar. Men ofta är det även på planen sådär. Så jag vet inte riktigt hur mycket de tänker på. Det är ofta sista gången de börjar bry sig. Det känns inte som coacherna har koll på. Ja, men en poäng är bra för oss här i spelteoretiskt. Det brukar inte vara liksom så här. Det brukar vara nästan. De brukar göra tvärt emot vad som är korrekt spelteoretiskt. Ofta coacherna när det är någon runda kvar. Sista matchen så är det väldigt mycket tydligare vad det är som gäller. Och även då kan de göra fel i och för sig. Men man ska, ja, men det är som när man spelar poker och så är det typ bubblan. Då vet man, nu ska man ta det lugnt och fint. Där ser plötsligt är man all in. Ja. Då hittar man en S-domsut och man tror att det är någon jävla chipsis som håller på ut och kör liksom. Så går man in i två svarta kungar. Mm. Chip leader går med på 10-5 och köper en 5 på sist. Ja, så kan också hända. Om vi säger att Wolves är 10 fram ofta. Nej, men ska vi är det gubbar som gäller då? Jag tycker det låter jättebra. Mm, då gör vi det på bägge systemen. Match nummer 5, Fulham Crystal Palace. Ja, häftigt. Mitrovic kom tillbaks då efter sin långa avstängning senast, fick hoppa in och gjorde mål. Och det gjorde väl att ditt spel där satt Bengan på Mitrovic över 12,5 mål. Vad hade du? Jaha, precis. Din rek inför säsongen. De sänkte ju min. Jag satt ju här i podden förra veckan och jag måste ju erkänna. Jag tycker att vi var hyfsat rätt ut, säger vi, med 6-1 på Stryket League. Men just den här matchen, Southampton-matchen, den måste jag ju... Jag sa att det var hög varians på det. Ge lite ursäkter nu, men det var riktigt uselt spel. På Southampton. Det var hemskt. Så att ja, där får man pudla, be om ursäkt och så vidare och så vidare. Men sen får man även gnälla lite på det här Saints. Vad fasen liksom. Så att men som du sa, en liten goodbit i det har jag inte ens tänkt på, men absolut. Så blir det ju. Trots avstängningar. Spelportföljen, Bengt. Ja. Ta fram långtidsspel. Ja. Ja, precis. Det är då man behöver bli riktigt desperat. Man är ändå så här, det är ändå bra. Här. Jag hade någon lång tid där. Så, men vad säger ni här om det här? Jag har feeling för hemmalaget. Speak feeling. Jag gillar hemmaoddset. Och jag tänker så här, eller Fulham har ju gjort på det stora hela en riktigt gedigen insats. Det var ett litet tapp i början och sista tredjedelen här, men ändå kom igång på slutet och man är ju topp 10 med god marginal. Man har kanske chans att gå förbi Brentford här och bli nia möjligtvis då, eller ja. Så att, och det är givetvis derbykaraktär över den här matchen. Jag ser större motivation för Fulham här. Crystal Palace, ja, jag har väl pratat direkt illa om dem. Fick skämmas, som du sa sist här också, mot
Bournemouth trodde man skulle kunna ta poäng. Men jag gillar Fulham här. Det är ju lite av ett London-triangeldrama här på plats 10, 11, 12 med Fulham, Chelsea, Crystal Palace. Fulham, det är ju ingen som tar Fulham här, men Crystal Palace kan ju faktiskt gå om Chelsea. Chelsea som är en mindre spelade. Så att det skulle möjligtvis Crystal Palace motivation att komma före Chelsea i ligan, och de går ju som de går. Men för mig är Fulham ett spikförslag om man vill gardera några favoriter. Ja, vi får se här. De har ju höjt sig Fulham. De hade ju en rätt kall period för en månad sedan, men har ju sett betydligt bättre upp slutet, och nu då Mitrovic tillbaka. Det är såklart ett plus. Saha gick sönder för Crystal Palace igen senast då i vinsten mot Bournemouth, men de har ju klarat sig utan honom innan när de fick den här ruschen, så det kan nog se okej ut för Crystal Palace ändå. Det som är väl att det kan väl bli översträckat där på ettan, att spelvärdet hamnar åt höger. Jag tror lite lurig match tycker jag. Ja. Jag tänkte att det här är första stora garderingsmatchen för folk, med tanke på att de har gått med snålt med tecken på de första 3-4 matcherna. Ja, det kan det ju vara. Ja, nej, jag håller nog med bägge. Det känns lite smygintressant oddset här på Fulham ändå. Fina ja, men jag håller med. Jag tycker oddset på Fulham känns intressant. Men jag tror värdet på oddset kanske är Fulham, och värdet på i poolspelet här nu tror jag landar på Crystal Palace ändå. Ska vi göra så att vi gör det enkelt? Vi smäller på helgardering på det stora och spikar på det lilla. Ja. Kommer vi till fina League 2 här. Carlisle mot Bradford, match nummer 6. Ja. Det är alltså en semifinal här i playoff-spelet. Första mötet vann så Bradford med 1-0. En jämn tillställning där faktiskt Carlisle vann XG rätt klart i alla fall. Jag såg inte matchen, så jag går bara på underliggande här nu. Men totalt sett så ska väl Carlisle rankas högre, framförallt på hemmaplan där man var starka under hela säsongen. Och som sagt, de måste hämta in ett underläge. Ettan känns ju absolut som en given utgång. Kan vara en fräck spik beroende på procenten, hur den landar. Om den landar under 50 så är det väl absolut ett spikförslag från min sida. Men det är alltid lite speciellt de här playoff-matcherna. Mycket nerver och så vidare. Så här får man nog vänta in procenten. Men jag utgår från ettan i alla fall. Och jag tycker att det är en häftig med Carlisles hemmastyrka här. Och totalt sett ett lite bättre lag än vad Bradford är också. Så ja, jag gillar ettan. Ja. Ah, vi fick ju den här popcornmatchen som vi trodde gällande Nation League i lördags, Notts County. Men den här matchen, som du sa, 1-0. Målet kom relativt tidigt. Sånt formar ju matchbilden i såna här halvcupmatcher också. Det är klart att Bradford vill ha haft 2 eller 3-0 med sig i returen här. Jag tänker väl mer så här, det som du säger Dybban, Carlisle är klart hemmastarka. Lagna slutar ju på exakt samma poäng i ligan, samma formkurva på slutet av de sista matcherna här. Jag tycker ändå pressen ligger på Carlisle nu. De måste göra någonting, givetvis inte direkt i första halvlek här, men jag tror nog att lägen för Bradford att kontra in någonting här finns. Så att jag vet inte vart den här matchen tar vägen. Det är alltså semifinal det här, så det här är ju inte Wembley-matchen, utan ja, jag vet inte vad ni säger. Jag vet inte. Vart tar oddsen vägen här? Vill du ha alla tecken? Ja,
Ja. Det är väl frågan är hur krysset är. Ja, precis. Vi har ju, det har ju varit en massa dubbelmöten här, både i Champions League och i andra kval, och just när ena laget leder med 1-0, då blir det ju ofta en liten fördel för andra, det här hemmalaget som Luton till exempel, som det oddset var ju riktigt, riktigt bra i slutänden på Luton hemma. Ja, nästan två gånger. Ja, det var nästan två gånger, och jag tror även att det berodde lite på att de låg ju faktiskt under matchen, och när det väl står 1-0 så kommer ju inte Sunderland gå för det och så vidare, utan det är, de är ju i ledning från start, och oddsen förändras ju då när det spelas egentligen 180 minuters match istället för 90 minuters match. Så att jag tycker det är lite intressant med Carlisle här faktiskt. Nu är det ju kanske, nu är det undersökat just nu, men frågan är vad det stannar på. Det är ju det som är intressant, men jag tycker att spelet här och liksom oddset och allting, jag är också inne, drar från vänster här, så att vi kan väl spika på det lilla systemet till att börja med i alla fall. Och sen så vad vill ni göra då? Vill ni ha med alla tecken på det stora? Bort krysset då. Mm. Gubben. No. Ja. Okay. Ja. Eller tveksam? Nej, kör gubben du. Jag bara gillar Karl här. Har ju på under säsongen nästan 14 poäng mer i expected-tabellen här en Bradford. Tajta Carlisle. Ah! Men vi kör gubbe då. Vi kör gubbe. Ja. Det kan bli kontringar och grejer såklart. Men vi kan ju, vill ni ha den så kan man ju ha det som spikförslag istället för att det ska dubbla kostnaden på systemet ifall en halvgardering behövs neröver. Precis. Vi har den som lite alternativ sen att ta bort tvåan då. Match nummer 7, Atalanta-Verona. Ja, Atalanta har tappat Europaplats här, 2 raka torsk. Gör att de riskerar att missa Europaspel här för första gången på länge. Behöver de vinna de sista omgångarna här för att kunna nypa något sånt där. Så det blir väl bli allt framåt här för Atalanta. Men Verona har ju också allting att spela för att slå som kontrakt. Ligger under strecket här med 3 omgångar kvar. Så det är 2 lag som behöver gå för vinst. Helt enkelt. Det är förutsättningarna. Ja. Jag vet inte. Vad säger ni generellt? Det är de här. Vi har blandade matcher här. Man sitter och ser i tabeller. Ja, det finns något lag som kan nå Conference League. För de här relativt etablerade lagarna, hur sexigt är Conference League, höst, gruppspel, möter lag som de inte kan stava till? Jag vet inte om det, ja visst, det ger väl, det kanske ger ett par hundringar in. Men det är rätt bra alltså. Pengar ändå, Conference League och så här nu för tiden. Och det just de här medelhavsländerna, de gillar det där. Jag köper det där nu att de engelska lagen är de här lite större engelska lagen som går för Champions League och sådär. De kanske inte är superpeppade den här Conference League de spelar för, men jag tror att det kolla riktigt... på Mourinho när han vann Conference League. Han var ju eld och låge. Det var ju det största som hänt. Han tatuerade in en Conference League logga på armen. Ja. Det var helt otroligt. Det var vunnit Champions League liksom flera gånger. Ja. Jag tror ändå att det finns någon morot där för Atalanta, det tror jag. Jag har väl haft kanske varit för förälskade i Verona här när de har kämpat i botten här, och de gick ju riktigt bra, löste det här, men gjorde väl bort sig förra omgången här, hade ett Torino i lite mellanland på hemmaplan, kunde faktiskt ha kommit en bit ovanför strecket. Istället förlorar man på hemmaplan, gör en halvdålig insats samtidigt som Spezia vinner och är förbi målskillnad nu. Italien är ju inte målskillnad utan det är inbördesmöten. Men de är på samma poäng, Spezia Verona.
med tre omgångar kvar. Ja, vi har Atalanta till 63% chansvärdering. Som vi nämnde inledningsvis så har de ju tappat de fina Europaplatserna. De kanske tar sig i kragen, men för mig är det här en visst en favorit som kan vinna, men kanske inte till de här oddsförutsättningarna. Jag vet inte. En pinne för Verona kan vara väldigt viktigt. Ja, men jag är sugen på att gardera hela vägen här. Mm. Verona vann faktiskt den här matchen i fjol borta mot Atalanta. Torska 1-0 hemma tidigare den här säsongen. Men det var en helt jämn match. Så det som hade kunnat sluta lite hur som helst. Så jag gillar alla tecken. Och vi måste få med lite skrällar här också när vi spikar till United Arsenal. Så. Mm. Och tydligt likt, är det där vi är stenhårda nu? Just då. Vi jagar, ja men det tycker jag. Ja, det gör vi. Tydligt likt, va? Nej, men, jagar kapper. Hela svåan. Jag tror rätt var rätt. Ska du singla? Nej, kryss på. Nej. En poäng är jätteviktig. En pinne kan ju vara värt mycket för Verona. Ja. Det är ju inbördesmöten där, va, som gäller. Så att, det spelar ingen roll målskillnad eller någonting just nu. Mot Spezia i alla fall. Sen vet jag inte exakt situationen där mot Lecce och så vidare. Men, Jag tror de har den kvar där. Mot mjölken där. Ja, okej. Ja. Kaffe con Lecce. Bra. Kryss 2 på Suicide League. Empoli var de hade hemma. Ja. Och vi går till match nummer 8. Almeria Mallis. Ja, Almeria 2 poäng över nedflyttningsstrecket, men har också 2 lag emellan sig själva nedflyttningsstrecket, så ser väl helt okej ut. Löser väl kontraktet på grund av ett väldigt stabilt hemmaspel. Man har tagit 29 av 36 poäng hemma. Så ja, trots en halvdan trupp får man säga, så ser de ut att lösa kontraktet. Men det är inte klart, absolut inte klart. Så de har ju allt att spela för, medan Mallorca är på lite mellanmjölksladd där och liksom är klara. Jag tycker att Mallorca har ett bättre lag i grunden och vassare spelare. Så det är ja, lurigt. Motivation mot lite klass här, va? Jag håller med. Ja, förlåt. Nej, kör. Nej, men jag håller med. Simon, helt här. Mallis gör ju en ruskigt bra säsong för att vara Mallis, kan jag tycka här. Bevakar sin hemmarena väl, gör bra resultat där. Lite sämre på bortaplan här. De vann ju i, vad var det? Inte måndags, men ja, mot Cadiz här, eller Cadiz förra omgången. För mig, du nämnde hemmastatistiken. För mig, jag gillar den här hemmaspiken mycket. Tittar man lite på utgångsoddsna här, early odds, så är det det lag som har sjunkit mest på kupongmatcherna. Det är Almeria som har gått ner en hel del, ska sägas här. Så det känns som att marknaden har riktat sig neråt på hemmalaget. Jag gillar det. Du nämnde förutsättningar i bottenstriden här. Tar de en trea här, ja, då blir det lätt spelat de två sista omgångarna. Så att Mallis nöjda med säsongen, men hemma ettan gillas från min sida. Mm. Så vi bara drar spika av då. Simon med på det också. Det kan vi göra. Tyst tveksamt svar, men vi gör det. Det är en lurig match. Man har lärt sig Dybban där. När han gör så där, då tycker han inte det. Nej, det är ju sträckningen som är viktig här såklart. När det väl kommer, ja. Skulle du gå över 50% så är det ingen rolig spik. Självklart. Och kanske att, som du säger, motivation mot klass. Men ja, sen är det ju det där att brukar de liksom vilja sänka varandra i Spanien? Ja, det är inte så. Även om de torskar Almeria så har de alltid egna händer. Från både Valladolid och Espanyol kvar att möta här i de sista omgångarna. Två lag som ligger efter. Så det
det är inte den avgörande matchen här, men det är klart det är asskönt att komma in med 3 poäng här och kunna Valladolid kommer ju ha verkligen ha allt att spela för här, så det är kanske ingen lag man vill ha liksom en sån här avgörande match emot heller, så att nej, det är väl ingen kan vara skönare att avgöra direkt eller avgöra man. Ja. Mm. Match nummer 9, Athletic Bilbao mot Celta de Vigo. Athletic Club säger man väl. Neves har alltid börjat reagera när jag säger fel, han gillar inte det. Det här är väl liknande läge som för Atalanta. Athletic har tappat rakt av på slutet här. 3 torsk och 1 oavgjord på slutet. Och försvunnit från allt vad Europaspel heter. De har konferensplatsen som till och med Girona har gått förbi och tagit nu. Så det är den man har att spela för då. 1 poäng efter. Så det är väl motivationen där. Ja. Celta Vigo här. De är ju... De ser ut att vara på klarmark. 13:e plats. Det låter ju lugnt. Men ja, det är 5 poäng ner till Getafe under strecket. Inte helt klart det. Det är lite lurigt Celta Vigo här. De har ju gått rätt kallt på slutet. 3 raka utan seger. Men framförallt så har de lite känning här på Aspas och Seferovic. Båda de 2 anfallarna är osäkra kort. Och kan ingen av dem vara med så tappar man ju rejält offensivt. Så tappar jag avstängd. Så det är lite avbräck i Celta Vigo. Och Samemes är ju fan, ingen lätt arena att komma till. Det ska vara en rätt stark favorit den här. Jag tycker det är rätt okej åtsett. Även om Atletico Bilbao har gått kallt på slutet. Så jag tycker 1 kryss räcker långt här. Så jag har svårt att se Atletico Club torska den här matchen i alla fall. Framförallt, de har ju fortfarande den här Conference League-platsen. Kan till och med vara, beroende på om man lägger upp systemet, så kan jag tänka mig ändå faktiskt. Och spika nätan på en parallellt universum så att säga, om man nu vill gardera United eller Arsenal, så är det en sån där liten åsna som jag tror kan. Men roligt på starten med här då i Celta Vigo. Men Aspas är ju liksom navet i det laget och kan inte han spela, så det är mycket kreativitet och målfarlighet som försvinner. Plus lite kall form. Mm. Ska vi vill spika? 1 kryss känns väl okej. 1 kryss, ja. Jag är på bägge. Vi går till match för 10. Lille-Marseille. Otroligt dåligt franskt uttal, men vi köper det. Marseille. Ja, Marseille jagar Lance i toppen. Behöver gå för vinst för att kunna nypa andra platsen. Och andra platsen och tredje platsen är ju skillnaden att man undviker kval till Champions League om man kommer 2, medan man får kvala då på tredje platsen. Så det är väl ändå en hyfsad morot här för Marseille. Men Lille är bra, framförallt hemma. Det är en jättetuff match här. Och har 2 raka segrar här i inbördes mot Marseille på hemmaplan. Så Lille är ändå rättmätiga favoriter. Jag tror jag väl att Lille kommer bli. Jag tror inte att de kommer bli jättehögt sträckade med tanke på tabellen och så vidare. Så det kan bli en sån här liten smygintressant spik på ettan här faktiskt. Sen har vi snackat med innan Marseille, ett ligans bästa bortalag. Så de räds ju inte bortaplan heller. Så lurig match. Ja, som du säger precis Simon, det är en liten Marseille torskar ju, om man säger, seriefinalen utan Paris här mot Lens då för 2 omgångar sedan, så att de är ju 2 poäng efter nu om den här direktplatsen. Tröstpriset är ju ändå kval till Champions League, så att det är ju inte att antingen eller för dem, så att, men de måste gå för det. Lillan här är ju väldigt hemmastark. Jag menar det
vad är det de har? 11-4-2 hemma, Marseille. Bäst i ligan på bortaplan efter Paris. Det som finns att säga här, jag vet inte, vi är ju så tidiga här på torsdag förmiddag. Det är att det kommer en rejäl skjuts uppåt på lillodset här på onsdagskvällen här. Jag vet inte om det är någon jobbspost på någon nyckelspelare, men oddset gick upp, eller oddskorrigering är väl i alla fall rejält här, så att det ligger väl ungefär på 40-35 på de här lagarna på respektive sida, så att ja, det är frågan är om startar de på Lille 2:30 eller någonting eller på... Ja, lite ja, ja precis. Så där och var på spelbörsen uppe igår kväll när jag stämde av, eller natt 2:58, det är väl drygt 2:50 på bolagen kanske. Så att ja, svår match, så att det talar för Marseille, men jag vet inte, är de 100, jag för mig att jag kollar på Lans spelschema här, det blir svårt att tugga i kapp de här två poängerna på de tre matcherna. Ja, de måste ju vinna också i princip, och jag tänker väl att det här är väl en sån match, kan det inte bara bli massa mål också, alltså, bägge lagen har ju, det har blivit över 100 mål för bägge lag på 35 matcher. Ja, så... men det här är en gubbmatch. Det här är väl kupongens bästa gubbmatch. Mm. Så ihåg, Lille har ju faktiskt också, de ligger på Conference League-plats nu, men bara en poäng ner till Rennes som jagar, så de behöver ju också gå för vinst. Så, ja, båda lagen måste gå för vinst, och det är högt odds på krysset. Jämna odds på 1-2, så det här är väl en superfin gubbgardering. Mm. Och det blir perfekt på, även på Strykhuset League såklart. Så att ja, då har vi det klart. Marseille ska ju väl vara bättre laget, då är det därför det går ner på dem lite också rent kvalitetsmässigt, men hemmaplansfördel etc etc, helt jämna odds. Vi går till match nummer 11, Nantes-Montpellier. Ja, Nantes ligger ju under strecket här, det är fyra lag som ska ut, höll jag på att säga här. Men tre utav dem, Ajaccio, Troyes och Angers, är ju helt väck. Utan Nantes och Auxerre ser ut att göra upp om det här. Så att det är ju Nantes förutsättningar här. De har haft usel form, 10 senaste, 0-5-5. Och så fick de, blev de slaktade i cupfinalen också, va? Det var framme i cupfinalen. Ja, ja precis. Det som är för de Montpellier, mittengäng, har gått relativt bra skaplig form så här. Men ligger i mitten här upp, det är inga problem för dem att bli inblandade i bottenstriden. Men har 6 poäng upp till laget ovanför, så att jag vet inte, det är väl det här vanliga motivationssnacket som väger in här. 44-45% på något i dagsläget, chansvärdering alltså, sträckorna bryr mig inte om så här tidigt under veckan här, men så att, nej, men jag vet inte, man kanske sträcker från vänster, men det är ju ingen dold information för någon det här. Så. Det är ju, någon tar ju ett superläge här, för Auxerre möter PSG den här omgången, där det väl ska bli tufft att ta poäng. Så vinst här, så ska de troligtvis gå upp igen här då på säker mark, någon. Så det är ju en otroligt viktig match. Montpellier har ett väldigt stort avbräck i Vahi, den största stjärnan där i Montpellier, som är avstängd. Så det är ett rejält avbräck där. Så ja, sträcka från vänster helt klart tycker jag. Och ettan viktig är väl information där från dig, Simon. Ja, ytterligare sån här spik som kan bli en hyfsad spik kommer till. Brukar ju inte bli jätteöversträckat plag som ligger i botten så här. Så. Börja med ettan. Och nästa tecken blir en tvåa för mig om man ska gardera. Mm. Vi har ju två helgarderingar och en spik kvar. Ska vi ta spiken här och sen så har vi två helgarderingar. Det är lite kul. Mm.
Och däremot så, vi har ju extremt mycket sträck här. Vi får söka på lite på Street League här. Vi har kommit, vi har gått kort där, men vi fyller på senare. Match nummer 12, Bayern München mot Leipzig, Red Bull Leipzig. Rasensport, bla bla bla, eller vad de heter. Men det är väl Red Bull. Ja, häftigt. Bayern München, en poäng till god här på Dortmund. Det är tajt i toppen av Bundesliga. Trodde man inte att det skulle vara så här tajt. Men det är det. Och nu har de en tuff match då, Bayern mot serietrean Leipzig, som visar fin form och ett bra lag. Så det är ingen given trea här. Man har haft lite bekymmer på målvaktsposten. Bayern Sommer har varit lite skadad, missat träningar på slutet. Så vi får se vem som står i mål för Bayern München. De har ju alltid byggt mycket från målvakt och så. Det är en viktig position i Bayern. Ja, det har ju inte varit det självklara Bayern den här säsongen i ligaspelet. Så även om de gjorde en helt okej insats, vi pratade om det innan där, Bayern München mot Fritt i Champions League, att det kanske var det som var den moraliska finalen. Men är man inte lite sugen på att få med skrälltecken här? Ja, jag håller med dig, Dybban. Det är ju så här att oftast så brukar den här tyska sagan sluta på samma sätt. Det svajar lite i Bayern och sen så tar man sig samman och så tar man sitt ligaguld. Så har det ju sett ut merparten i modern tid, höll jag på att säga. Men på senare åren. Ja, det är ju frågan är om det finns några stänk av Tuchel sjukan i det här laget. Ja, han fick komma dit. Torskade i kuppen, fick komma dit, torskade, åkte ut mot i Champions League, inte så konstigt, lite synd om man skulle göra bort sig här, men ja, så att det talar vi för Leipzig. Ingen katastrof nu när Freiburg har torskat två raka. Det är ju fyra lag från Tyskland direkt i Champions League här, så att man är fyra poäng före Freiburg, har Schalke i sista matchen, men Schalke kan ju vara så att de måste vinna för att vara kvar i Bundes, så att Leipzig kommer inte lägga sig ner och dö på förhand i den här matchen, speciellt inte när man vet hur det har plockats russin ur Leipzig-kakan här. Så att jag gillar många tecken. Det här är ju en favorit till drygt 1,50 som matcherna upp i toppen. 65% chansvärdering. Så att varför inte? Bayern har ju nästa år blivit alltid högt sträckare också. Ja. Matchen på hemmaplan, så gillar svenska folket att spika av. Mm. Det är intressant. Det är bara två matcher kvar då. Det går inte att tappa poäng för Bayern. Såg det kryss här för slutet? Ja. Körning, det är ingen tanke av saken. Och han vill ju ha med tvåan på något sätt. Men jag gillar helgarderingen. Vi måste ju ändå även öppna upp kupongen lite och få lite skrällar såklart. Så att, nice. Och vi tar... Ska vi köra helgarderingen på Street League också då? Det får bli det. Eller om vi gör det sista. Ja, kanske. Den sista kan ju vara... Ja, vi får ta den sista. Då tar vi gubbe här då. Jaha, vi har en halv bara. Ja, bestäm du, Simon. Kör. Vi kan köra en halvgardering på sista match kanske. Ja. Så vi hela den här på slutet. Ja. Oj, oj, oj. Vackert. Och då går vi till sista matchen. Brann mot Lilleström. Ja, just det. Ja. Kuppen, Norge. Ja, man jämför med svenska cupen där de försöker pimpa upp det på nationaldagen och allt vad det är. Skillnaden på svenska cupen och cupen i Norge är ju monumental. Riktigt historiskt starkt. Den här matchen brukar ju vara fullsmockat varje år och det är ruskigt stort i Norge. Det är väl ungefär som i allsvenskan här. Man är väl åtta omgångar in i
i ligaspelet här spelade på tisdagen, dagen innan 17 maj här. Brann tog en komfortabel 4-1 mot Stabäck, medans Lilleström fick torskade, tror jag, här mot Sarpsborg. Mot Sarpsborg, ja. Så att ja, oddsna på firmorna så här efter den omgången ligger på chansvärdering med Brann som favoriter. Matchen spelas ju på Nationalarenan i Oslo. Ja, det är lågt odds på Brann här med tanke på neutral plan i Oslo. Men det, jag vill inte stenkoll på oddsvärderingar i Norge direkt. Men jag har kikat lite på hur det har sett ut. Och visst, Lilleström har tappat lite på slutet, men det är nog cupfinal. Och under 2 gånger pengarna här på neutral plan, det känns lågt, men de har ett ungt och häftigt lag med ett gäng stortalanger i Brann, så det kanske är korrekt. Mm. Det är ju en hög överlina här också. Det är 2-5 lina i en cupfinal. Intressant, tycker jag. Så att, och vi har ju en hel gradering på det stora systemet, så det är väl bara att sätta in den. Ja, men det är två lag jag kollat. Det är två lag som skapar väldigt mycket chanser. Jag såg den när Lilleström torska här mot Sarpsborg. De skapar ändå över en bra bit över 3 XG. Vi fick bara in en boll, men det, de skapar i alla fall. Och det är väl det som är, att det är två målglada lag helt enkelt. Så på det här också en potentiell gubbrå, men har man alla tecken är ju fint i en final ändå, för med krysset det brukar ändå kunna. Det blir gubbe på i Street League, ja, på det lilla systemet då. Så häftig match, ja, precis, verkligen häftig match. Så att ja, det här är riktig folkfest. Norges FA Cup-final, absolut. Så att det borde kul att vara på någon gång. Då har vi en kupong, vilken grej. Jäkla blandad runda, och det känns ju som att det kommer svänga lite på odds och tankar och allt möjligt fram till lördag. Såklart, vi streamar ju och går igenom där på lördag också. Men ja, vi har i alla fall lite idéer här till er, så att vi får väl sammanfatta och de bästa spikarna och dragen. Vill du börja, Niklas? Ja, jag gör det. Jag går lite från, jag vet inte riktigt hur vi gjorde här, går lite emot vad Dybban sa. Jag väljer min spik, tar jag match nummer 8, Almeria. Det var den matchen Dybban hummade lite i, men jag går på motivation här, och att de här 3 poängen är jäkligt skönt att ha inför de sista omgångarna. Skrällen. Lite svårt det här. Jag säger ett kryss i match 1, Nottingham. Ja. Där vi spikat 2 då, men. Ja, nej, men det var väl dumt för det systemet kanske då, men. Ja, nej, men man ska ju balansera det här, absolut. Ja. Så att ja, det kanske var lite väl mycket balans, men. Nej, det gillar jag. Det gillar nej, jag kör det. Jag har ju jobbat emot Nottingham med 8 av 9 omgångar hittills, så att jag tror de kan tappa poäng där. Simon? Snyggt. Jag spikar Manchester United. Jag skiter i. Bournemouth har gått på de har gått på lite tidig semester här nu. Det var som Borg sa, grisar ska inte ha roligt, och de kommer försöka ha lite skoj här på Bournemouth, tror jag. Och då räcker det inte mot ett Manchester United som vill säkra Champions League-plats. Så det blir min spik. Och i skrällväg så tycker jag att jag väljer lite här mellan Verona eller Leipzig. Jag tar Leipzig. Kul skräll. Vore också kul om Bayern inte vinner ligan, tycker jag. Så får jag flera anledningar att hålla på Foppa här i München.
Mm. Jag kör min spik som jag drar. Det blir Carlisle ändå tror jag mot Bradford. Dubbelmöte ligger under 1-0. Var bättre laget i första matchen. Behöver vinna. Skulle det stå 1-0, 2-1 eller någonting. Blir en kanske lite passiv match. Så att det känns som en spännande drag för att förenkla kupongen i övrigt och öppna upp för lite garderingar i de här lite större favoriterna. Och då får det bli Aston Villa som blir min gardering, som blir min skräll. Även om Liverpool är i superform, klart man ska vara lite orolig för det där, och Liverpool kommer gå ut med självförtroende för att få, ta de här tre poängen och ha möjlighet att komma topp fyra. Men ja, Villa är bra. Villa är ett bra fotbollslag. Jag tror inte det blir så enkelt. Så det blir min gardering i alla fall. Mm. Härligt! Vi får önska alla en fantastisk helg. Solen skiner och fotboll på dagen här. Europatipset. Nu spelar vi in på torsdagen. Det är Europatipset 15. Spelstopp och allt möjligt. Det är full fotbollsmatta de här dagarna, så att ni får njuta ut av fotbollen, njuta ut av vädret, njuta ut av familj och vänner, och så ses vi på lördag. Det gör vi. Lycka till! Håll igång. Ha det gött. Hej. Håll igång.